En podcast från Aftonbladet. Programmet presenteras av Prisjakt. Jämför produkter, priser och butiker. Semestern är officiellt över, för nu öppnar riksdagen igen. Jag önskar er, valda ombud för Sveriges folk, kraft, mod och visdom i ert viktiga arbete. Tisdagen den 12 september markerar starten på de 349 riksdagsledamöternas nya arbetsår och innebär att det är dags för en ny politisk höst. Spelplanen är lagd. Vi har Ulf Kristersson som statsminister. Vi har ett Tidöavtal som binder ihop de tre regeringspartierna M, KD och L med samarbetspartiet SD. Och vi har en budget som snart ska se dagens ljus. Men vi har också starka siffror för Socialdemokraterna, tre partier som panikbalanserar på spärren och framförallt en orolig omvärld, en höjd terrorhotsnivå och en skakig ekonomi. Vi ser en konjunkturnedgång. Sverige går in i en lågkonjunktur under det här året och nästa år. Men att det ändå kommer en ljusning under 2025. Så läget framåt är dystert, men vi är övertygade om att det går att ta oss igenom detta tillsammans. Så vad kan vi vänta oss i höst? Vilka är regeringens främsta utmaningar? Vad finns det för politik som kan hjälpa krisande hushåll? Och är det någon partiledare som sitter löst? Det ska vi prata om i dagens Aftonbladet Daily. Jag heter Olivia Svensson. Gäst i det här avsnittet är My Råväder, inrikespolitisk kommentator på Aftonbladet. En ny politisk höst, My. Hur känns det? Det känns kul. Luften är frisk och framtiden ligger framför oss. Och hur mår då statsminister Ulf Kristersson? Riksdagen öppnar igen. Känner han pepp eller depp? Ulf Kristersson har jobbat nästan hela sommaren och han verkar ju ändå väldigt pepp på att sätta igång med ett nytt riksdagsår. Det är ju egentligen inga nyheter. Han är ju mycket glad sedan han blev statsminister. Så pepp skulle jag säga. Mycket glad, säger du. Socialdemokraterna också viss anledning till glädje. De uppvisar ju rekordsiffror i den senaste partisympatimätningen från Aftonbladet Demoskop. Vad beror de här glädjesiffrorna på egentligen? Det är tråkigt att alltid behöva säga det, att det handlar om att, mer om att andra är dåliga än att de är bra. Men hon får ju varit missnöjda med sittande regeringen och väljarna gillar Magdalena Andersson. Och det har de ju gjort under valrörelsen. Men jag tror att det som glädjer Socialdemokraterna mest just nu, som kanske ändå är en liten tröst där i oppositionshörnet där de sitter, det är det här som de kallar för Magda-moderater. Det är alltså de moderater som kan tänka sig att rösta på sossarna för att de gillar Magdalena Andersson och för att de verkligen ogillar den här relationen till SD som Moderaterna nu har. De tror jag är väldigt opolitliga i ett val, men de är nog tröstande i opinionsmätningarna. Och vad kommer vi då att prata om i höst? Jag är väldigt nyfiken på vad du tror att, vad det är för diskussioner som kommer att dominera när folk sitter vid fikabordet eller vid lunchbordet. Kristallkulor är ju ofta väldigt opolitliga, men vi tar ändå ett litet tag på att titta vad som finns i den här. Alltså jag tror att det kommer vara mer snack om att det är dyrt att leva. Räntorna fortsätter att gå upp. Inflationen gör att det fortfarande är dyrt att köpa saker, mat till exempel. Jag tror att det finns en viss besvikelse. Jag tror att det kommer finnas under hösten också att det fortfarande kommer vara ganska dyrt att tanka. Alltså även om man sänker bränsleskatten i den här budgeten nu och man väntar då på att reduktionsplikten ska sänkas vid årsskiftet till nästa år, så tror jag att det ändå inte kommer kännas och synas så mycket som man trodde det skulle göra i valrörelsen. Så det tror jag kommer vara en snackis även under hösten. Och sen får vi ju se hur elpriserna hamnar. Om man kommer att prata om att man vill ha mer elstöd. Så att på det stora hela så tror jag att det är liksom hushållsekonomin som kommer att vara samtalsämnet vid fokusborden den här hösten. Och i riksdagen då, kommer det vara samma sak där? Kommer man prata mycket om ekonomi? Eller vad tror du kommer dominera vad gäller samtalsämnena där?
Jag tror att delar kommer handla om ekonomin. Det finns ju en möjlighet för vänstersidan att pressa på regeringen i den här frågan med de hushållsfrågan och hushållsekonomin. Men jag tror att liksom det som dominerar, det kommer ju vara det fortsatta stödet till Ukraina. Så det kommer vara med de här makropolitiska frågorna. Det kommer vara våra haltande steg mot ett NATO-medlemskap. Det tar ju aldrig slut, det fortsätter och trippar fram på äggskal mot Erdogan. Och jag tror också att oppositionen kommer att fortsätta att öka trycket mot SD och attackera regeringspartierna utifrån den horisonten och liksom samarbetet med Sverigedemokraterna. Jag tror inte att det ger någon utdelning, men jag tror att det kommer fortsätta diskuteras. Det är ju ingen nytt att Sverige, svenskarna, hushållen här befinner sig i ett tufft ekonomiskt läge. Vad kommer regeringen att göra för att dämpa inflationen, ta hand om alla de här krisande hushållen, tror du? Hushållen får ju mer pengar genom de skattesänkningar som har aviserats i den här budgeten. Men eftersom det är ett mål att få ner inflationen så kan man inte heller ge hushållen hur mycket pengar att röra sig med som helst. Alltså det här är den motsättningen som är om man har en lågkonjunktur annars där man liksom kan gasa på ekonomin genom att göra att folk har mer pengar att spendera. Det kan man inte göra nu. Nu har den här regeringen haft hjälp av avtalsrörelsen eftersom de har kommit överens om en ganska låg löneökning jämfört med inflationen. Alltså det är ju faktiskt en lönesänkning och inte bara det utan det här är också liksom en reallönesänkning. Man tar bort liksom nästan 10 års löneökningar i nästan ett slag. Men det kommer ändå behöva vara mer spara än slösa för Svantesson under den här tiden. Och det säger man ju kommer vända. Lite optimistiskt säger man att det kommer vända till 2025. Så 2024 kommer ju vara ett år där svenska hushåll fortfarande har det tufft ekonomiskt. Och nästa vecka är det dags då för Elisabeth Svantesson att presentera regeringens budget. Vad kommer att bli de viktigaste satsningarna? Vad kan vi vänta oss för innehåll? Ja, men det viktigaste det har egentligen för människor, det har vi ju redan hört. Det ville de gå ut med ganska tidigt. Och det är det här med den här ett nytt jobbskatteavdrag. Det kommer ge mer pengar i plånboken till alla människor som jobbar. Men det kommer ge procentuellt mer till då låg- och medelinkomsttagare. Sen tror jag att det kommer att handla mer om att stärka upp välfärden. Och sen vet vi också vilka andra satsningar som kommer. Man fokuserar mycket på rättsväsende och försvar. Det är det som de själva har beskrivit som prioriterade områden. Och för regeringen så är ju en annan viktig satsning det som kom förra veckan. Det här med sänkt bränsleskatt. Det här med att ta ner bränslepriserna. Det är ju också en annan liksom, symbolisk viktig fråga för den här regeringen. Och den sänkta skatten på snus, My, glöm inte den. Den verkar också väldigt viktig för regeringen. Vi kan väl säga att mer symbolpolitik än kanske faktiskt politik är just den posten. Jimmy Åkesson såg väldigt glad ut. En person blev glad, kanske flera, men Jimmy Åkesson blev väldigt glad. Det händer saker både i vår omvärld och på hemmaplan som gör att vi befinner oss i en ganska skakig tid. Hur ska regeringen lyckas hantera det? Efter pausen ska vi prata mer med My Råvänder. Tjena Sverige, det var Glenn här. Nu drar vi på oss de blågula tröjorna och hejar fram våra gubbar. Kom igen Sverige! Spela på EM-kvalet hos Unibet. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Heja Sverige! Think identity theft won't happen to you? Think again. There's a new victim every 3 seconds in the U.S., over 15 million this year alone, and many don't even know they're victims. LifeLock alerts you to identity threats you could miss, even when you monitor your credit. If your identity is stolen, your dedicated U.S.-based restoration specialist will work to fix it. No one can prevent all identity theft, but everyone can save up to 25% their first year at LifeLock.com/ACAST. Identity theft protection starts here. Det är ju på andra vis en väldigt turbulent period nu. Förhöjd terrorhotsnivå, kriget i Ukraina fortgår. Vi är fortfarande inte medlemmar i NATO som du också pratade om här tidigare. Hur ska regeringen tackla de här utmaningarna? För det är verkligen inte små utmaningar. Det är ganska stora utmaningar. När det gäller NATO så är det ju bara att vänta ut Erdogan och Turkiet.
Och när det gäller det försämrade säkerhetsläget så hänger det ju till exempel ihop med, man lägger ju mer ökade resurser till polisen. Men det är ju väldigt lite som kan göras just nu. Alltså det mesta, om man tittar nu på de här koranbränningarna, att man vill göra någonting åt det, då ligger ju det i utredningar. Och det är ju inte någonting som man kommer kunna göra någonting åt just nu. Så att det är väl egentligen bara att visa handlingskraft genom att samla nationen på något sätt. Rent politiskt är det väldigt svårt att göra någonting. En sak som det har pratats mycket om nu här i helgen bland annat är den här nya angiverilagen som ska utredas. Kan du berätta vad det är som är konfliktpunkterna här? Ja, men det här är en del av Tidöavtalet. Det handlar om att hitta människor som är olagligen i Sverige. Alltså det är en del av migrationsöverenskommelsen med Sverigedemokraterna som handlar om att få fler människor att lämna landet som inte har rätt att vara här. Och då går det ut på att människor som kommer i kontakt med papperslösa ska meddela polisen eller Migrationsverket som gör det. Och då finns det flera instanser i samhället där man kommer i kontakt med papperslösa, som till exempel vården, skolan, där människor inte vill ha den uppgiften. Det handlar också om att man har rätt till viss vård som papperslös, och barn har rätt att gå i skolan även om man är papperslös. Och att då också behöva anmäla det till myndigheterna, det tycker ju de här personerna går rakt emot deras yrkesetik. Så det tror jag kommer vara en fortsatt het debatt också. För att nu ligger det ju en utredning. Den ska presenteras, jag tror det är nästa sommar. Och sen ska den ju ut på remiss. Jag tror att det kan vara ganska hårda ord i även de där remissvaren. Så vad det blir i slutändan, det är ju väldigt svårt att säga i det här stadiet. Men vi vet om att det här är en viktig fråga för Sverigedemokraterna. Och vi vet om att det är en viktig del av Tidöavtalet. Så att det är väldigt svårt att säga exakt var vi landar i den här frågan. En annan sak som har varit väldigt viktig i Tidöavtalet, det var ju att det har utlovats en hel del nya och hårdare tag kring gängkriminaliteten, kring hur vi ska stävja brott i samhället. Men vi ser ju fortfarande skjutningar och sprängningar, de har inte upphört. Kan vi förvänta oss någon slags förändring under hösten? Vad ser vi där för politik? Det här är ju en fråga som Det var liksom motsägelsefullt under valrörelsen. Man gick till val och sa att man skulle få ordning på Sverige, man skulle få stopp på det här. Egentligen så visste ju alla att det gör man inte en handvändning. Och de sa ju också i det finstilt att det här, Ulf Kristersson sa, det här kan ta upp till 20 år och vända. Och det är ju en korrekt analys av hur man vänder den här typen av utveckling i ett samhälle. Men man skapade också förväntningar att det skulle gå ganska snabbt. Och nu vet vi ju om att det gör inte det och att det har inte blivit alls bättre. Alltså det finns ju flera förslag på det här området som ligger ute till, som också utreds nu. Det är mycket som ligger i utredningar, och så funkar ju lagstiftning. Alltså det tar ju ett tag. Det är lite svårt att utvärdera efter bara ett år. Det finns ju då flera förslag på det här området. Dubbla straff för gängkriminella till exempel. Höjda straff överlag ligger det i en utredning som presenterades i somras. Man vill till exempel ta bort straffrabatten om man gör fler brott. Som det är idag så staplar man ju inte i Sverige liksom straffskalor på varandra. Det vill man se över. Man vill också se över att man oftare ska döma till fängelse. Man vill liksom ta bort den här presumtionen om att man helst inte ska döma till fängelse. Man satsar också på kriminalvården, att bygga ut kriminalvården, för det här kommer ju också leda till att det är väldigt många fler människor som kommer förmodligen att sitta i fängelse, och då är ju också kriminalvården underdimensionerad. Och det har vi också sett bara nu den här veckan, att det kommer mer pengar till utbyggnad av kriminalvården. Så det görs saker, men det här är då den skillnaden mellan att man gör saker men det ger liksom inte effekt direkt, och politiskt så är ju det en svår fråga att kommunicera. Från politik till politikerna, för Miljöpartiet, de ska ju välja nytt språkrör under hösten, förutsatt att de bestämmer sig då för att fortsätta med två stycken. Men vilken partiledare sitter löst och kanske bör vara lite orolig nu när vi går in i ett nytt politiskt år? Jag tror att Miljöpartiet kommer ju fortsätta med sitt tvårörssystem. Dubbelrör. Och då är ju frågan, byts båda två ut eller kommer det bara till ett nytt nu när Per Bolund har slutat? Vi har inte sett några utmanare till Märta Stenevi, men jag skulle ändå säga att hon sitter inte helt stadigt. Så där har vi en person som kanske sitter lite löst under hösten. Annars är det väl Ebba Busch och Jimmie Åkesson som är närmast att sluta, om man ska titta.
titta på hur partierna mår. Alltså för Ebba Busch är det att hon är under hård stress och press. Hon har ändå inte lyckats lyfta sitt parti trots att de sitter i regering. Trots att hon syns och har liksom en väldigt stark plattform. Det är ju alltid en dålig cocktail för en partiledare när det ändå inte lyfter. De ligger runt riksdagsspärren, eller hur? Ja, under riksdagsspärren i många mätningar. Alltså på Åkesson, ja, men alltså det är ju bara baserat på att han har suttit i evigheter. Mm. Alltså han det är 18 år. Han närmar ju sig liksom 20 år på posten. Han verkar i och för sig ganska nöjd. Och jag vet inte vad annars i livet han skulle hitta en position som är så upphöjd som han har nu. Så att jag vet inte vad incitamentet egentligen är att sluta. Men om man ska nämna någon så är det ju ändå att 20 år, det sliter ju på en person. Så även om han verkar pigg så tror jag att han också kanske har tankar om att han ska göra någonting annat i livet. Vi får se vad de har för dagsform, partiledarna, här på onsdag när det är den första partiledardebatten i riksdagen. Kul. Den kommer du givetvis följa på plats. Men vad ser du som politisk kommentator personligen mest fram emot? Ja, det är ju väldigt många partistämmor och kongresser i höst. Alltså att partierna samlas för att mejsla fram ny politik, träffas, få lite ny energi. Och det är ju alltid roligt att få komma ut och träffa politiker från hela landet. För vi sitter ju väldigt mycket här och träffar rikspolitiker. Och det är ju också spännande. Men det finns ju ändå någonting att träffa lokalpolitiker med och som har andra perspektiv. Det tycker jag är jätteroligt. Och sen tycker jag också att det ska bli kul att se och spännande vem som blir nytt språkrör. För Miljöpartiet. Alltså de har ju inte särskilt mycket inflytande just nu, men ett partiledarval är alltid kul. För det är ju också så här att det är en möjlighet för ett parti att ta en ny riktning, och sen så är det ju alltid lite smuts som piskas upp när man ska kämpa om makt, och det är ju kul. Spännande utifrån vårt perspektiv. Då sätter vi punkt där. Det låter som att vi har mycket att se fram emot. Sist här, My Råväder, inrikespolitisk kommentator på Aftonbladet. Lyssna gärna på vår politikpodd En runda till, som kommer med nya avsnitt varje torsdag. Och så säger jag, Olivia Svensson, tack för att du har lyssnat. Hej då! This message is brought to you by Maker's Mark. Hi, I'm Michelle Norris, host of the brand new podcast, Your Mama's Kitchen. I'm so excited to partner with Maker's Mark because just like our show, Maker's believes in celebrating the people who have inspired us to pursue our passions. And now, thanks to the Maker's Mark personalized label program, you can create a custom label to celebrate those special loved ones with their own unique Maker's Mark label. And best of all, the label program is free. Go to makersmarkpersonalized.com to order your personalized label today. You must be 21 or older. Labels currently available for 750-milliliter bottles only. Bottle must be purchased separately. Maker's Mark makes their bourbon carefully, so please enjoy it that way. Maker's Mark Kentucky Straight Bourbon Whiskey, 45% alcohol by volume. Copyright 2023 Maker's Mark Distillery Incorporated, Loretto, Kentucky. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson. Think identity theft won't happen to you? Think again. There's a new victim every 3 seconds in the US. Over 15 million this year alone. And many don't even know their victims. LifeLock alerts you to identity threats you could miss, even when you monitor your credit. If your identity is stolen, your dedicated U.S.-based restoration specialist will work to fix it. No one can prevent all identity theft, but everyone can save up to 25% their first year at LifeLock.com/ACAST. Identity theft protection starts here.